Välkommen in i värmen. Tack. Lite varmare. Ja, vad heter du? Ellen. Vad jobbar du med? Vad gör du när du inte är här? Just nu pluggar jag dans. Vad tänker du sjunga idag? Jag tänkte sjunga Nobody's Perfect med Jessie J. Mm. Shoot. When I'm nervous, I have this thing that I talk too much. Sometimes I just don't need to know. But I never meant to hurt you. Bra. When I'm nervous, sometimes I just no. Sometimes I just don't need to know. When I'm meant to hurt. Ja, jag har Blackout. Ta refrängen då. Nobody's perfect, no. Nobody's perfect. I'm not a saint, no, not at all. But what I did, that wasn't cool. Det är jättesvårt att döma, för du har en fin röst, men du är inte här. Du är borta i huvudet. Ja. Förstår vad jag menar? Och det är förmodligen för att du kom av dig. Och sen känns det inte som att du kom in i... Ja. Du är inte riktigt här. Kan jag sjunga en annan låt? Absolut. Ja. Nu är sommaren här och fjädern ligger blå. Hela stan är tom och dammig. Jag har ingenstans att gå. Mörkret rasar över husen och imorgon blir det regn. Nu är sommaren här, men var är du min vän? Nu är hösten här och ljuset är så starkt. Har du någon låt du kan ta i? Du är jätteduktig. Nu var det något helt annat här. Ja, det var något helt annat. Jag vill bara ha lite power också. Ja, nu är det bättre. Du rörde dig lite. Ja. Du blev säkrare. Ja, okej. Okay. Ta i mer. Ja, någon power. Det räcker med refräng eller vad som helst. And I can't make you love me if you don't. And you can't make my heart feel something. Vet du vad, jag hör exakt vad det är. Du är jätteduktig, du har en jättefin ton, men varje låt sjunger du på exakt samma sätt. Och du måste lära dig mer att... Om du ska stå framför en publik varje fredag så måste man bjuda på något nytt. Då kan man inte sjunga varje låt på samma sätt. Nej. Och det är någonting du behöver träna på. Och med power, med dynamik, inte jämntjock liksom. Utan man måste ibland ha lite power och ibland går tillbaka till det softa, mjuka. Och så sjunger du bättre på svenska tyckte jag. Mm, det är ju där satt det. Men i år blir du ingen idol. Okay. Men du, alltså, hade jag hört din röst på skiva så här, ja, jättebra. Okej. Okay. Men vi söker ju en idol. Ja. Okay. Nej, du är inte redo för idol det här året, så att, nej. Jag får släppa dig. Tack ska du ha. Okej. Okay. Tackar. Tack.